Jag brukar inte spela på bibliotek, så det är så att när man spelar i band och så här, så håller man på mycket liksom på egen hand och jobbar liksom. Man bara sitter och ja, skriver, och sen så åker man kanske och spelar och så här. Man jobbar som inte inom någon organisation. Och på något sätt har det gjort mig liksom väldigt intresserad och fascinerad av stora organisationer, hur de fungerar. Jag tänkte bara, det blir ju, alltså organisationer kan ju få väldigt mycket gjort, men det kan också bli liksom en, många känner igen det säkert liksom så här, viss stelbent, hela organisationen blir för stor och det ska, allting ska gå rätt till och så här. Så jag gjorde ett som litet experiment här nu med stadsbiblioteket här i Norrköping. För att det var nämligen så här att jag tog med en gitarr och sådär och en mikrofon faktiskt, men så var det som att det saknades lite sladdar. Och det borde jag, som att kolla, de frågade mig innan också sådär, vad behöver du och sådär, men jag hade som inte, jag hade bara liksom inte kommit ihåg att checka allting. Jag tror jag spelar en låt, sen fortsätter den här historien. Jag ska spela en låt som heter Vi köper era gamla saker. Nu är det hög tid att förnya såväl utomhus som innestunda vår. Det börjar dock bli väldigt ont om yta, och ni vet att det är fullt i ert förråd. Men ni ska inte oroa er. Vi köper era gamla saker. Vi köper era gamla saker. Vi står utanför er port och vill in där. Vi betalar er och vi försvinner. En vän kommer körande med bilen, och vi för allt till det vi nu kallar vårt hem. Bekymra er inte om konsumtionen, om vi ödslar med allt rart på vår planet. Utan er skulle ju alla tappa tron här. Utan er skulle hela staden läggas ner. Men har ni kvar er känslor? Vi köper era gamla saker. Vi köper era gamla saker. Vi står utanför er port och vill in där. Vi betalar er och vi försvinner. En vän hjälper oss ombord på bussen, och vi för allt till det vi nu kallar vårt hem. Och nu är vi här.
får dricka kallt kaffe här nu. Jag hade glömt att ta med mig vatten hit upp och sen, men det kanske finns... Ja, men där finns två flaskor. Men räcker sladden in till tyvärr när jag ska... Jo, jag tänkte liksom när då att jag frågade liksom, ja, okej, men ska vi se, finns det någon musikaffär här nära? Så sa de, jo, det finns en där. Och så tänkte jag, okej, nu kör jag bara, nu går jag dit och köper två sladdar. En sån här XLR-kabel och en, ja, det är inte den här gröna, men det är den svarta, liksom, en telekabel. Och så tänkte jag som att det blir som intressant att se hur de... ställa sig till det här när jag kommer med de här sladdarna, om det är så där att om det blir som problem för dem att hantera de här extra kostnaderna, så på det viset att de säger nej, du får det där, får du liksom det där, om jag känner att jag måste, det här måste jag ta, lägga på mig liksom, eller om det är så att de bara, ja, men det var bra, då vi fixar det där. Förstår ni liksom mitt, ja. Jag spelar en till låt och sen så får ni veta hur det gick. Jag står till att stanna i land. Du
förbannad för att inte göra något åt en riktigt missnöjd konfirmand. Tillbaka till det här rummet. Så han två personer redan säger, ja, det här fixar vi, du lägger det upp på fakturan. Så, bra, bra ändå tycker jag. Eller slarvigt med skattemedel, vem vet. Beror på hur man ser på det. Frågan om perspektivet. Prisma.
heter Tesla vill inte komma hit. Och den eller själva den här bakgrunden kanske skulle kunna sägas vara då att ja, men i den här nya världsekonomin då, så gäller det ju för kommuner att locka till sig globala företag liksom, om man vill överleva. Och i Vasa då, och i den närliggande kommunen Korsholm, så såg man då, en chans att alltså de vill bli en energiteknikregion, eller det finns många sådana företag. Man såg att Tesla letar efter en plats att anlägga en batterifabrik på, och då försökte man locka till sig Tesla genom att göra upp planer och säga så här skulle det kunna se ut. De här fördelarna skulle ni ha av att välja Vasa och Korsholm och sådär. Men det blev inget. Den här låten heter Tesla vill inte komma hit. Vi har gjort vad vi kan, men Tesla vill inte komma hit. Man skulle tro att jag längtar hem. Hur är det i Molpe, undrar om det är vän. Men man har det jobb man förtjänar, och alla vill mig väl. Säg som på fredag, om att låta vår duglighet vila en stund. Vi vänd in och ut på oss själva, men Tesla vill inte komma hit. Och jag sa väl att jag skulle dra i ett obevakat ögonblick i fjol. Men så såg jag min blåsande stjärna, kort därefter blev vi ihop. Vi bönar och bad, men Tesla vill inte komma hit. Jag ska svika kommunen. Så fort jag får en chans ska jag svika hela regionen. Man förtjänar, och alla vill mig väl. Hörni kamrater, vi har separerat. Vi har separerat.
så jättemycket. Det var jätteroligt att komma hit och prata av sig lite. Vill du säga några ord ännu?